Ja, men då står jag här utanför. Vad bra, då kommer skott nu. Västmanagatan 15. Det är nära Norra Bantorget, alltså åt det hållet, va? Ni ser, jag står utanför nu här. Ja, men Upplandsgatan. Upplandsgatan är en sidogata, sen kommer Västmanagatan efter Upplandsgatan. Va? Nej, men det är betalt redan. Va? Jaha. Först. Det är första autografen i ditt liv. Men jag tror att jag hittade ett skott. Vad hände? Upplandsgatan nu, så de har släppt han fel. Men du, han står ju där uppe och röker här på denna gatan. Han står där och röker 100 meter upp. Såg han? Ja, ja. Jag tyckte det var han, men jag tyckte det. Ja, de är på Upplandsgatan. Kan du bara säga det? Tack så mycket. Tack så mycket. Du ska ropa på den. Du ser det. Nej. Varför har jag koll på allt? Jakten på Scotty. Ser du han eller? Nej. Gick han in i parken eller? Eller är det de som kommer gående där? Jakten på Scotty. 22.00. Dramatik i Stockholm. Dan. Dan, dan. Fan, vilken cool resa. Har du kostymen eller? Det var ju de svarta byxorna. Ah. Det finns ju åka varje gång. Vem kom nu? Han sa, han tyckte han såg er när han svängde in med taxin. Så vem kommer på jakt efter Strömberg? Strömberg. Så han tyckte han såg Skott och stå och röka. För det är ju sikt. Det är alltså parallellgatan till... If you're not in-